2246 eller 2338. Let's see om vi kan lösa den. Oj, jag tror det blev lite för... Okej, där kanske det är lättare för er att se. Vad säger du? Använd tabellen över copy överst på sidan. Det har jag klistrat in här. Ser hur många procent ökade konsumentprisindex KPI under perioden 1980 till 1985. Okej, det är 1980 till 1985. Så kan vi göra vår basår är 1980 som ni ser här. Okej, så 1980 till 1985 så har vi 153,8. Så tror jag 100%. Så har vi 53,8 eller 53,8% om ni vill svara procent. Hur många procent ökade konsumentprisindex KPI under perioden? Precis. B. Då har vi B. Från 1980 till 1995 så pratar vi den här. Det är 254. 8, så tar jag med 100, så har vi 154,8 eller 154,8%. Den har ökat så mycket. Ja. 20 år, eller 10 år. 5, 20, nej. 50, 15 år, C. Titta på C. 2000 till 2010. Då har vi 2000 till 2010. Då måste vi ha förändringsfaktor först. Så har vi förändringsfaktor. Det är hela tiden nya värde. Så 2010 är här. År 2010. Och år 2000 här. Så år 2010. Är 303,5. Dividerat med 2000 är 260,8. Så har vi 303,5 dividerat med 260,8. Så har vi 1,16. Så om vi tar förändringen då så har vi eller 116%. Så har vi 116%. Subtraherar med 100% som vanligt. Så har vi 16%. Den 100% som vi pratar här nu är inte basåret. Det pratar vi om år 2000. Varför det? Jo, då kan vi göra den här. Vi kan ta skillnaden mellan dem. Kommer ni ihåg en annan triangel som jag har här? För att räkna förändringen så måste ni ha skillnaden, alltså ökningen, skillnaden. Och sen har vi gammalt värde där. Och sen har vi förändringen där. Förändringen. Så för att räkna förändringen, vi tar skillnaden, vi kan ta med det också. Ett annat sätt att göra det. Förändringen är skillnaden först. Så skillnaden lika med 303,5 subtraherar med 260,8. Så 303,5 subtraherar med 260,8. Det blir 42,7. Så för att räkna förändringen nu, den här 16 är förändringen. Jag ska ta fram den också. Så förändringen. Blir det skillnaden. Och så 42,7 dividerar med det gamla värdet. Gamla värdet är 260,8. Dividerar med 260,8, så får jag 0,16 ungefär, som motsvarar 16%. Så ni kan räkna på det sättet.
Eller vad ni kan göra är att ni dividerar båda den här med 260,8. Då blir den här 100%. Och sen dividerar det också med 260,8. Så får ni 116%. Sen subtraherar ni exakt samma som vi har gjort här. Det första metoden som jag har gjort. Jag tror jag måste göra så. Så att ni ser att det är annan metod den här. Jo, det är krångligt med index.